Hallå, hallå och välkommen till min ettårsspecial som kommer att bli en liten, hur ska jag förklara? Puffan 20 gjorde en sån här precis, Storbaka har gjort sån och även jag blev sugen på att göra en på grund av både Storbaka och Puffan då. Plus att jag tänkte liksom att nu har jag haft kanalen i ett år och ja, ni kanske vill lära känna mig bättre eller någonting. Veta lite mer om mig. Och så att det är alltså 20 stycken random fakta om mig då. Och nu är det så här att vissa fakta kan vissa veta om redan. Till exempel de i Let's Play-chatten kanske vet om vissa grejer på grund av att vi snackar dagligen. Och det har väl varit gånger att jag har liksom sagt det till dem. Så att allt är inte liksom nytt för dem. Så att bara så att vissa av er vet det. Ja, det finns väl ingenting mer än att säga. Vi kör igång direkt. Och jag har redan skrivit ner 20 stycken fakta. Och vissa av dem är, kan vara lite pinsamma. Och som faktiskt folk kan skratta åt. Och vissa är lite negativa eller deprimerande eller hur man ska kanske säga det. Och ja, jag vet inte, ni får ta det som ni själva vill. Och yes, så att punkt nummer ett är att jag blev mobbad som barn mellan från tredje klass upp till nionde klass. Jag kollar på en annan grej nu. Från tredje klass upp till nionde klass blev jag mobbad. Och inte bara av kanske en eller två, utan av kanske liksom i stort sett alla killarna i klassen jag hade då. Då hade jag totalt 30 elever, alltså det var 30 elever i den klassen som jag gick på här ute då. Så att jag kommer inte ihåg hur många killar som gick i klassen, men så det var inget jätteroligt så att jag blev mobbad. Precis. Punkt nummer två, jag hade tandställning mellan nionde klass upp till tredje klass på gymnasiet. Tanken var att jag skulle haft kortare tid, men jag hade en lite speciell tandställning. Detta kan låta väldigt konstigt så, men jag hade tandställning som vanligt, men det var att jag hade tänder in i tandköttet som jag var tvungen att dra ner med hjälp av några plattor eller någonting, några guldiga plattor med kedja och hit och dit. Och på något sätt så lossnade en av de här kedjorna då till en av tänderna som satt i tandköttet. Och jag fick ju operera då innan där också, så att de skar upp och satte dit och grejer, så man fick ha munnen öppen i en timme, så att man hade ganska ont i käkarna. Och ja, det var inte roligt att ha tandställning i alla fall, kan jag säga. Så att jag är otroligt glad över att jag slipper ta det nu. Ja, det var den biten. Nummer tre, jag kan ha ett visst kontrollbehov över andra människor. Det kan finnas en chans att, till exempel på gymnasiet så min kompis har dyslexi, han, och det, ibland tänkte jag lite kanske åt honom också. Det kan finnas gånger som han hade kurser som inte jag hade, och liksom jag höll nästan koll på hans läxor och prov som vi skulle plugga på, vad hans lärare hette. Och liksom, det kan låta jättekonstigt, men
Det kan vara även så med vissa Let's Players också. Så till exempel, nu kommer inte han se detta nu, men tror jag inte. Men Bakarek till exempel, så har det funnits gånger. Jag säger det här rakt ut nu, men alltså som jag har skrivit till honom på Facebook. Bland annat om att liksom, när ska du börja och sådana grejer igen. Och det är inte min mening att liksom stressa upp någon eller så. Det blir bara, jag har något tvångstanke, någonting, något kontrollbehov. Jag vet andra Let's Players har man kanske inte sagt rakt ut sådär liksom. Jag hoppas som sagt ingen tar illa upp vid detta nu, men till exempel så Let's Players som har kanske lagt vissa LPs vid sidan om. Jag hoppas inte han tar illa upp nu, men till exempel Storbaka, han började med ett litet tag sedan. Så la han upp Super Mario World med Cracky. Och då blev det liksom, han har inte lagt upp någonting nu på länge, jag vet inte. Och då blev man liksom, aha, okej. En LP som några delar och sen så försvann den liksom såhär. Så och likaså Neighbors from Hell och likaså Blomkvist 12 tänkte man liksom, när kommer han lägga upp med Skyward Sword? Det blir lite så man kanske har ett sånt där kontrollbehov, man liksom nästan tjatar till sig att de ska lägga upp med. Alfredo vet kanske säkert också att jag tjatat om att han ska lägga upp med Ocarina of Time. Och sådana grejer, så att det är en sida som jag måste jobba med faktiskt. Nummer 4. Detta är nog en väldigt intressant grej faktiskt, som bland annat Adrian tror jag vill veta varför. Och det är skräcken för Slender. Spelet Slender då alltså. Och det är att, som ni kanske vet så går ju det ut på att man ska ju gå runt i en mörk skog och hitta lappar. 8 lappar så har man klarat spelet. Alltså man måste ju hålla sig undan från Slenderman också. Det är inte Slenderman som är problemet som jag är rädd för. Utan det är, när jag var mindre så, jag vet inte riktigt hur gammal jag var, men ingen aning. Jag var mellan 10 och 12 kanske någonting. Och klockan var kanske såhär 9 på kvällen någonting. Och då hade jag inte någon egen dator, utan den satt ute vid vardagsrummet. Och så klockan var ganska sent, det var mörkt ute. Och vi har vad heter det? Vi hade datorn bredvid ett fönster. Och då så märkte jag någonting springa förbi. Det är en av sakerna också. Och just den grejen, det visade sig vara mina gamla klasskompisar, men det var just att det jagade upp mig så otroligt mycket så att jag fick följder utav det också. Det följdes upp med bland annat klasskompisar som typ såhär var och knackade och kollade rutan och sånt där på nästan varenda kväll. Vilket jag tyckte var väldigt jobbigt när jag var mindre. Det gjorde även att jag blev rädd för att till exempel rulla ner persiennerna när det var mörkt och sånt där. Utan jag var tvungen till att ha mamma eller pappa med mig in till mitt rum och ja, göra det åt mig. Eller att de står där liksom och ja, det var en sån grej som jag var rädd för. Men sen var det också att en här ute som hängde sig också i en skog. Så att, ja, det var inte jag som upptäckte det, men det är lite därför jag har varit lite så här rädd för mörka skogar och sånt där. Så att, jag vet inte, det kan finnas en chans att jag någon gång vågar testa på Slender. Så att, ja, så är det i alla fall. Jag ser att jag är redan uppe i 9,5 minut, men jag ska få se om jag kanske delar upp den här i några delar eller hur jag gör. Punkt 5. Just det. Jag var på gymnasiet så hade vi en innebandyturnering. I en idrottshall då. Och jag hade lagt mina grejer i ett omklädningsrum då. Det hängde någon jacka till det kanske, eller två. Och
när allt var klart och allting och så kom vi tillbaka och jag tog min jacka och så märkte jag att mitt busskort, min mobil och MP3-spelare var stulna. Och vi gick till polisen och vi spärrade självklart också simkortet och så, så att det var ju lugnt så, men polisen ja, vi ska ju inte skratta oss polisen nu, men alltså polisen gör ju inte så mycket egentligen. De fokuserar helt på fel saker enligt mig. Men så är det i alla fall, jag blev bestulen på busskort och mobil och MP3-spelare och allt det där. Sjätte punkten, jag har spelat fotboll faktiskt. Mellan, det var lite så här mycket fram och tillbaka liksom, ska jag spela eller ska jag inte spela liksom. Det var, jag kunde aldrig bestämma mig om jag skulle hålla mig till fotbollen eller inte, men det var mycket fram och tillbaka mellan, jag var 11 fram till 16 eller någonting, och då gjorde jag några träningar med A-laget här ute och de var ju ganska så hårt satsande och sånt där, och det blev ju att de försökte ville göra sig av med lite folk och sånt där, och ja, och då kände jag att jag kommer nog inte försöka med en fotboll faktiskt. Jag har tröttnat på fotboll, är inte min grej egentligen, så att ja, så blev det. Sjunde punkten. För ett litet tag sedan, jag måste fundera när, förra året var det nog, jo, förra året i januari eller februari kanske, jag vet inte, så fick jag panikångestattack. Och jag tror jag har sagt det i en av mina let's plays, men jag har inte nämnt varför. Jag kan ju säga det här nu liksom, det är att jag har faktiskt sjungit offentligt, har jag gjort tre gånger i mitt liv har jag gjort. Och jag var väldigt nervös inför det, liksom speciellt första gången. Första gången jag skulle sjunga offentligt, det var att jag fick ont här, så jag trodde faktiskt att jag skulle dö den gången, så att väldigt otäckt, men gick ju bra sen och så att ja, precis. Åtta är lite utav en shopaholic faktiskt. Jag är väldigt så här, när jag ser någonting någonstans, då ska jag ha det. Alltså det spelar ingen roll om jag sätter mig i en ekonomisk situation. Kan det vara ibland, ibland så kanske jag norpar på pengar som jag inte ska norpa på till exempel. Så att bara den här månaden så har jag bland annat köpt nya hörlurar. Jag köpte en ny mus då också. Jag köpte en hel spel på Ullared. Jag köpte Kid Icarus Uprising. Jag köpte bara för att jag drog upp den punkten så kan jag inte komma på nu. Men alltså jag vet inte riktigt när jag kommer att bli av med det där samtidigt, för att jag menar alltså nu till exempel, nu har jag börjat bli liksom lite intresserad av att köpa ett Super Nintendo. Faktiskt skulle behöva en ny Nintendo 64-kontroll och, ja, så att det är lite som mina föräldrar säger, att jag får aldrig slut på projekt egentligen. Jag får alltid nya projekt och sånt där att hitta på, så att så är det. Punkt nummer 9, aldrig rökt, snusat eller druckit. Och jag är även troende, alltså jag tror på Gud alltså. Det gör inte bara att, liksom, att jag inte röker eller snusar och sånt där, utan det är för att det kostar ju väldigt mycket pengar, som Portfan 20 sa att så att men ja, jag ska förklara. Det bara blir så automatiskt. Växte upp i en kristen familj och ja. Ja, för på Let's Play-chatten så tänkte jag liksom att
För er som inte tror att jag tycker om liksom alla skämt som kanske till exempel Pulpen 20 drar och så. Det är inte på grund av att jag är troende eller så, utan det har med mig att jag hör sånt ganska ofta, men det är bara det att det finns ju en viss gräns också liksom för alla människor, tror jag, hoppas jag verkligen. Jag menar, han är 22 år redan. Och ibland undrar man om han är verkligen 22 år. Jag hoppas inte han tar illa upp nu, men alltså, ibland kan det bli lite, gå över perversgränsen kanske, på hans skämt. Och det är just därför man kanske inte liksom alltid tycker. Sådär. Jag kommer säkert få skit för allt detta ändå sen, men...